Hej på er! Och välkommen tillbaka till mig i min kanal. Jag heter Sofie, för er som är nya. Och idag är vi i gravidvecka 22. Som har varit en berg- och dalbana. Känslomässigt har det varierat mellan stress, oro, extremt glad vissa dagar, att allting såhär, det här gillar jag och så här vill jag att mitt liv ska vara. Och sen kraschlanda igen. Det har varit lite humörsvängningar, kan man ju säga, lugnt säga. Anton är iväg just nu på ett Anton är iväg just nu på ett möte som jag skulle följa med på egentligen, men min foglossning som jag har klarar inte av att sitta på en stol i en timme. Så det får bli någon annan gång som jag följer med på det här mötet i framtiden. Annars så har jag inte haft någon blödning den här veckan. Superskönt. Jag tror det är andra veckan, lite mer än andra veckan nu, som jag inte blöder längre. Vilket är helt underbart. För det tar bort mycket av min stress och ångest. Och bebisen sparkar tydligt. Inte varje, alltså det är mer aktivitet varannan dag än varje dag, tycker jag. Och om jag vaknar på nätterna, för det händer att jag vaknar och så kan jag inte sova för att mitt huvud känns ibland som ett getingbo med tankar och sånt som bara snurrar runt, som jag inte riktigt får grepp på eller riktigt kan sortera, utan det liksom surrar i mitt huvud på nätterna. Och då har jag märkt att bebis sparkar ganska bra. Gärna vid 2-3 tiden där någonstans. Men ingenting jag märker av om jag inte vaknar. Sen så vet vi nu att det är en flicka som vi väntar. En liten lilla syster till Magda. Så frågan är vad 17 vi ska döpa henne till. Vi vill nog inte sätta ett klart och tydligt namn innan förlossningen, men vi vill gärna ha namnförslag. Så kommentera gärna olika namn som ni tycker är fina, så får jag gå in och läsa och fundera på dem. Jag har haft lite mer ont i foglossningen den här veckan än tidigare. Så att idag började dagen med att ligga i sängen på en värmematta och fortsätta läsa den här Skriv Feel Good som jag beställde från nätet. Och jag har nästan läst ut den. Jag har bara några sidor kvar. För er som har läst den så är jag nu på rond 2, redigering. Där ska jag börja. Så jag sitter nu och planerar en feelgood-roman. Som på något sätt ska handla om påhittade karaktärer som går igenom en liknande resa som jag och Anton gjorde med Magda. Fast jag tror inte att jag hoppar in i... Jag ska inte avslöja för mycket, kanske. Jag kommer skriva från huvudkaraktären som är en kvinna. Och jag kommer skriva ifrån hennes perspektiv. Jag kommer försöka att inte kopiera mig rakt av, utan jag vill att hon ska vara en helt annan person.
Så jag behöver även tips på hobbies som hon kan hålla på med som inte är böcker eller YouTube. Sen måste hon ha ett jobb som jag inte har en aning om vart det är. Och jag har ingen aning om vart de ska bo. Det känns inte som att Linköping är rätt stad för en feelgood roman. Alltså det... Linköping är inte så romantisk stad. Göteborg är en romantisk stad. Vissa delar i Stockholm, gamla stan, är väl ganska romantiska. Landet tycker för mig är väldigt romantiskt. Så jag har inte riktigt kommit underfund med vart de ska bo. Än. Men, jag satt mål. Mina böcker brukar jag ha som mål 100 000 ord. Den här är satt på 80 000 ord. Istället. Och tanken är nu att under maj månad ska jag skriva måndagar till fredagar. Och så ska jag få ihop 20 000 ord. Det vill säga i genomsnitt 1000 ord per vardag i maj. Mars heter det. Mars, april. Nej, maj. Maj är vi. Idag är det den 26 april. Så jag har några dagar på mig att planera boken. Nu på söndag är det, det är tisdag då, och nu på söndag är det 1 maj. Så sen ska jag börja skriva. Så jag var fika med en kompis idag. Inte Emily från Stockholm som ni är vana att jag pratar om, utan en annan Emily som bor här i, eller bor utanför Linköping här. Som också har läst den här boken som jag pratade lite om. Och både hon och jag har väl samma tanke. Det är en bra bok. Den ger väldigt matnyttigt. Kan vara lite gör så här i vissa stunder, samtidigt som den säger att man ska lyssna på sig själv och göra det som känns bäst för en själv. Jag anser att det finns lika många sätt att skriva böcker som det finns författare. Det finns liksom inget rätt eller fel, utan det finns det som passa. Alltså det finns ingen mall för alla, utan det som passar för dig, det passar för dig, och det betyder inte att det passar för någon annan. Och lite så tar den upp, samtidigt som den säger att lite så här behöver du göra. Men en grej vi båda reagerar på när jag frågar henne om det var: vad är skillnaden på en feelgood-roman och en vanlig roman? Och hon har läst ut den här boken och inte förstått den, eller hon hittade inte någon klar och tydlig förklaring på det. Och det har inte jag heller gjort. Så det saknar jag lite. Jag skulle vilja ha liksom riktlinjerna att en feelgood-roman, ja men typ som man vet, det här är en saga. En saga innehåller en hjälte, ett monster, den kan börja... Det var en gång. Innehåller magi. Kanske 7. Numret 7. Vad är den här? Ja. Lite såna grejer. Lite mer så här. Ja, det kanske är svårt att förklara. Men liksom. Ja, men förklara mer. Vad är verkligen en feelgood-roman. Jag har aldrig skrivit en feelgood-roman. Jag har skrivit ungdomsböcker. Men jag känner att jag skulle vilja ha liksom tydliga riktlinjer
riktlinjer på vad en feelgood faktiskt är. Men de kommer nu till Linköping och signerar den här och sina andra böcker den 4 maj. Så då ska jag dit och få den signerad, tänkte jag. Så tänkte jag att jag kan fråga. Jag har inte riktigt förstått vad skillnaden mellan en feelgood-roman och en vanlig roman är. Så det är vad jag sitter med just nu. Planerar lite. Skriver. Ska börja skriva. Gud vad jobbigt det är att sitta framåt med magen. Den börjar bli så stor. Tycker jag. Jag tycker den har blivit jättestor. Men det är bra för då växer hon på där inne. Jag ska till barnmorskan på torsdag. Här har ni Bulan i gravidvecka 22. Men har ni några förslag på namn till bebis? Några förslag på hobbys och boende till min bokkaraktär, vart den ska utspela sig och vad hon ska gilla, inte gilla. Ja. Så säg till, kommentera gärna. Sen gud vad skönt det är med vår. Fruktansvärt skönt med vår. Det är så vackert ute. Nu, snart, inte idag kanske, för idag har det varit ganska mulet, men snart bryter nog träderna ut och allting blir så här mysigt grönt. Jag längtar tills dess. Men jag tänker att vi inte ska prata för mycket så att det blir för lång videos, utan vi syns mer i nästa. Glöm inte prenumerera och trycka på tummen upp och lämna en kommentar för att hjälpa kanalen att växa. Vi syns mer i nästa video. Hejdå!